Så du menar att ni åker omkring på en sån här bräda och balanserar? Ja. Och så slår ni volter i luften. Det låter ju härligt. Mm. Man åker liksom från ena kanten, sen så åker man upp till andra kanten och där gör man, alltså ovanför, och där gör man volten. Sen så åker man ner, det kallas för aerial spin. Och sen så är det bara fortsätta. Det låter ju härligt. Nej, nu får vi fortsätta, hörni. Ska ni också flytta härifrån? Det beror på. Vi kanske blir tvungna. Så synd. Så synd. Här är fan. Vad har du? Det är helt.